Året efter började vi göra våran veckospelning där vi spelade varje måndag i 17 veckor. Det var där under den tiden som Swedish House Mafia riktigt tog sats och hoppade ut i den stora världen. Vi byggde en produktion, vi byggde ett team, vi byggde visuellt content, vi byggde en scen. Vi började turnera ganska tidigt, spela alla festivalerna. Vi kom in som den här supergruppen. 3 talangfulla, superframgångsrika artister kommer ihop. Vi hade någonting speciellt. Det var 3 olika fans som kunde gå och kolla på en grupp. Så det var början på slutet. Under tiden så var Swedish House Mafia en typ av kreativ vagn för oss alla 3. Där alla idéer flödade. Där du inte har några alls limitationer på vad som kan göras. Swedish House Mafia blev muskelpaketet av allas inspiration, idéer, allas kreativitet. Vi gjorde saker som ingen annan artist någonsin har gjort inom våra genre. Vi spelade på arenor som ingen annan vågade sig in på. Och vi sålde mer biljetter än vad någon någonsin hade gjort inom dansmusik. Swedish House Mafias resa har gått allt från det extremt ikoniska Madison Square Garden i New York till Coachella, vilket är en av världens största festivaler, där vi stängde Mainstage 2 veckor i rad, till Milton Keynes Bowl, som är en av Englands absolut mäktigaste konsertfält, som håller 75 000 människor, som vi sålde ut. Swedish House Mafia var vårat mäktiga skepp, där vi kunde komma ihop och vara starkare än någon annan. Och det var där vi födde en ny era, där vi öppnade upp nya vägar för de flesta artisterna idag. En av anledningarna varför spelningarna var så mäktiga var för att vi alltid kunde investera alla pengar vi tjänade i våra spelningar. För att Swedish House Mafia var en bonusgrej som vi alla gjorde på sidan från våra vanliga karriärer. Swedish House Mafia var 5% av våra liv. Det blev mer och mer med tiden. Vi släppte större låtar. Det gick bättre. Vi gjorde längre turnéer, mer festivaler, längre Ibiza, veckospelningar. Det vart större och större och större. Samtidigt som allt det här hände och vi hade världen vid våra fötter och vi satt i en av de mest framgångsrika sitsarna någonsin, så är det ofta svårt att ha en vänskap bortsett från affärerna, med tanke på att vi fortfarande gör business. Det är väldigt svårt att bara vara vänner. Det är väldigt svårt att hålla det här tajta vänskapsbandet som man har haft under hela sin uppväxt, med tanke på att man blir äldre, man får nya vänner, man flyttar till olika delar av världen, man får familj och barn och man har olika ambitioner. Och det var det till slut som fick det att glida isär. Så under tiden som vi har all den här framgången och när det går så bra som det kan gå, så tappar vi lite suget. Vi känner inte att det är vad det var när vi startade det. Och det var inte riktigt det vi ville med Swedish House Mafia. Swedish House Mafia var alltid någonting som vi startade för att ha det där roliga på sidan, som sen växte in till ett monster. Swedish House Mafia blev ett monster av ansvar som tog bort kreativiteten, ansvar som tog bort vänskapen, och det var där någonstans vi bestämde oss för att avsluta. Relationen idag är, vi pratar inte speciellt mycket, vi är på mails lite då och då. Det finns alltid kärlek, jag kommer alltid se dem som mina bröder. Skulle det någonsin vara någonting så skulle vi alltid finnas där för varandra. Jag är jätteglad för deras skull. Det är jättekul att se att de har gått ihop och gjort någonting nytt. Och de är extremt talangfulla båda två. Livet i LA under vinterperioderna har varit
extremt skönt. Det är vackert, mycket folk, skön känsla på hela miljön där, väldigt tillbaklutat. Fast samtidigt så är det en storstad. Jag är en sån människa som inte riktigt gillar semesterorter. För jag är lite arbetsskadad. Så att jag har problem med att befinna mig på en semesterort. För att jag ser att folk tar semester. Och det gör mig extremt frustrerad. För att det enda jag vill göra är att jobba. Så att en storstad som LA är perfekt för mig att spendera vintrarna på. Det är tillräckligt lugnt för att folk ska ha det lugnt. Det är tillräckligt stressigt för att jag ska kunna göra det jag vill göra om dagarna. Jag har väldigt lätt för att umgås med mina vänner där som vi jobbar med. Det är extremt mycket andra svenska artister där. Som svenska låtskrivare eller svenska producenter som jag har lätt umgås med. Det är alltid man springer på någon i studiokomplexen där, om det inte är Max Martin eller Rami eller Carl Falk eller någon annan, så är det är alltid någon där. Och det är alltid ganska trevligt för att det finns den här familjekänslan där, även fast man bara träffar dem för 5 minuter, för man känner sig hemma direkt. Och vi känner oss självklart hemma med tanke på att vi alla är uppvuxna här och gör musik. Sen träffas vi där, det blir en liten speciell känsla. Men Hollywood-publiken för någon av oss tror inte jag riktigt har fastnat. Det är samma sak som när jag pratar med de andra grabbarna. Vi är inga Hollywood-killar. Vi är från Stockholm eller Sverige. Vi passar inte in riktigt i tankesättet där eller i samhället. Utan vi har bara valt att bo där för att vi tycker att det är nice. Vi jobbar väldigt, väldigt hårt. Vi jobbar väldigt, väldigt noggrant. Och vi har ett rykte av att jobba arslet av oss. Arbetsmyrre, vilket är ett bra rykte, och det stämmer. Huvudet neråt, jobba så hårt du kan och jobba bäst. Och det är väl lite så vi har växt upp allihopa, och vi har alla den gemenskapen. Vi har alla samma arbetsmentalitet, och det är att jobba hårt. Jag tror att en av de viktigaste grejerna inom svensk musik har varit att vi har någonting speciellt. Amerikanerna frågar alltid vad vi har i vattnet. De vill dricka samma vatten som oss. Engelsmännen säger samma sak. Det är ingen som riktigt fattar den svenska låtskrivargrejen. Jag har en teori där vi letar efter en enkelhet. En enkel, direkt punkt i en låt som gör att det blir effektivt. Vi är lite popskadade från ABBA. Jag tror att alla har samma grej. Alla låtskrivare letar efter den där hooken. Det kan vara 14 eller 15 Billboard-ettor senare med Max Martin, så hör du fortfarande den där enkelheten i hans låtskriveri. Och det är med alla andra låtskrivare också i Sverige. Det finns någonting speciellt här. Sen kan det vara vattnet. Jag vet inte. Jag har druckit vattnet. Många andra svenska producenter och låtskrivare har druckit vattnet, så att det kan vara det. Det kanske är en anledning till varför min motor går dygnet runt, världen runt. Jag började med skivbolaget. Jag startade Size 11 år sedan. Jag gjorde allt. Jag gjorde allt från skivomslagen till kontrakten till marknadsföringen. Jag skickade ut skivorna själv. Jag gjorde distributionen själv. Och det var där någonstans som hela min entreprenörsanda startade. Där jag insåg att jag kan göra det här. Jag vågar göra det här. Och jag vill göra det här. Tätt därefter så vart jag en artist som turnerade. Insåg att mycket marknadsföring är viktig. Jag tog tag i allting själv. Har aldrig riktigt haft en manager som har gjort allt, utan har alltid varit den som hållit i det mesta själv. Jag växte upp med en mamma som jobbade väldigt hårt och krigade för att vi skulle få det så bra som möjligt. Så att jag såg väldigt tidigt att det behövdes det där lilla extra för att lyckas. Så för mig att bli en entreprenör var ett naturligt steg. Jag nöjde mig inte med skivbolag. Jag gick vidare in på publishing. Jag byggde management. Jag gick in på agentur. Jag byggde hela marknadsföringsdelen.
Jag gick in och byggde min egen karriär såväl som andras karriärer. Jag började signa artister ganska tidigt. Vi började bygga events. Vi började bygga festivaler. Som ni såg, Size in the Park i Stockholm. I Kungsträdgården. Vi satte ihop ett team av väldigt nära vänner. Vi byggde ihop ett team av kreativa, hungriga människor som hade ett mål. Jag har byggt ihop ett investeringsteam som håller på med allt från fastigheter till teknologi, till hörlurar, till kläder. Vi har en reklambyrå som är baserad både i USA och i Sverige med finansiell bas i Schweiz. Skivbolaget har 4 anhalter. Vi har byggt en jätteliten svensk del, en väldigt stor amerikansk del, väldigt stor legal del i Schweiz och en turnerande del som rör sig runt om hela världen.